Järpegatan i Grums uppmärksammades tidigare på Realisten när man under 2012 sade att man skulle tvångsförflytta svenska boende för att göra plats för så kallade ensamkommande flyktingbarn. Nu har Järpegatan gått samma öde till mötes som så många andra platser som öppnar för flyktingmottagande. Ständiga bråk, hot och problem drabbar de svenskar som bor kvar på gatan. Igår urartade det hela när flera boende såg invandrare tortera en katt till döds. Vittnena ringde till Grums hyresbostäder AB, GHAB, som är ansvariga för att ha tagit in alla dessa icke-svenskar, men de svarade att de inte kunde göra något åt saken. Stämningen mellan svenskar och asylsökande är nu mycket spänd på gatan och invandrarna kastar glåpord mot svenskarna med jämna mellanrum. De svenska barnen har blivit trakasserade och invandrarungdomar har förbjudit svenskar att leka på lekplatsen. Därför valde idag nationalister från Svenskarnas parti att åka till gatan för att se till så att de svenska barnen och deras föräldrar kunde känna sig trygga i sitt eget område. En av Realistens medarbetare var också på plats och fick tala med några av de boende som berättade om en vardag som förbytts från lugn till kaos. Står med en boende på Järpegatan i Grums. Och ja, vad har hänt här på Järpegatan den senaste tiden? Ja, det började ju med att för några månader sedan att vi kom på när två utländska killar bröt i sönder våran ytterdörr. Och min sambo Fredrik gick efter dem. Och då försökte de att skära våran tvillingkärra. Sen efter det, så när vi kommer ut så blev vi kallade för svenska hora. Turkkuk med mera. Våran son satt i sandlådan och lekte. När de kom och tände kartlådan i där, så hela hans kropp var full i sandlopper. Vi fick gå till apoteket och smörja innan. Och han var jättesjuk. Sen satt vi ute en dag, mitt på dagen, klockan var 3. När de kom och kastade sten på en katt. Sen sparkade de iväg katten och körde på honom med cykeln. Vi går fram och säger till dem. Och de bara ber oss att hålla käften svenska flicka och gå hem. Det går inte att vara ute. De bråkar. För väsen. Springer upp och ner i trappuppgången. En kille, en utländsk kille i 30-årsåldern, och han lyfte av min son ifrån gungan och tog gungan själv. Kommer vi ut och vi leker i lekparken så knuffar de oftast undan våra barn. Har ni kontaktat GHAB inför någonting på det här? Ja, det har vi gjort. Men till svar har vi fått att de inte kan göra någonting. Utan det är Migrationsverket. Realisten kommer att följa utvecklingen på Järpegatan i Grums.